Gud berätta som en sång mellan drömmar och verklighet. Känns det spela gång på gång hjärtats sång. Och här står jag en enkel man utan stora och vackra ord. Visst jag gör så gott jag kan, men ibland när mina ord är simpla och små, hur ska du veta då? Tvivlar du? Undrar du?